Jaha, god morgon. Välkomna till dagens frågestund i kursen databasteknik för civilingenjörer. Ungefär som vanligt på de här frågestunderna så har inte jag någonting speciellt jag ska presentera, utan det är tänkt för frågor och eventuell diskussion. Så varsågod att ställa frågor antingen via mikrofon eller i chatten. Ja, en fråga här. Måste man fylla i en fuskenkät varje gång man lämnar in? Nej, det är en gång för hela kursen. Sen är det liksom klart. En gång för hela kursen bara. Ja, hallå. Jag undrar om man kan visa inlämningen för dig innan man lämnar in den, så man kan få lite kritik på den. Ja, det kan man göra. Kanske bättre att göra det inte just här nu, med tanke på att då ser alla hur man har gjort och så att, men efter det vanliga mötet så kan man göra det. Okej. Det kom en fråga här. Det är om man kan ha flera främmande nycklar i en och samma tabell. Ja, det går jättebra. Säg att man har en tabell med bilar och varje bil ägs av en viss person och varje bil kanske har köpts av en viss bilhandlare. Då blir det ju två främmande nycklar från samma tabell. Så att det går alldeles utmärkt att ha hur många som helst. Noll eller flera. Okej. En ny fråga. I inlämningen så, jag förstår inte delen om saker, står det i frågan. Och vad är det då? Jo, hur menar du att den kan fungera i flera nivåer? Jo, det står ju så här att man ska kunna ha saker inuti saker och att det ska funka i flera nivåer. Och tanken med det är att man till exempel kan ha ett svärd och så lägger man det i en väska och sen tar man hela väskan och lägger den i en kista. Och man skulle kunna ta kistan och lägga den i en större kista och så kan man lägga kistan i en container och stoppa in den inuti en båt och så kommer det världens största val och sväljer hela båten och då, ja, valen kanske inte är en sak då, utan valen är ett monster. Men det ska gå att ha saker inuti saker som sen i sin tur är inuti saker. Och det ska inte vara begränsat i ett visst antal nivåer, utan det ska gå att göra egentligen hur många nivåer som helst. Okej. Det kom en fråga till här. Måste den kolumn som en främmande nyckel refererar till vara en primärnyckel eller räcker det att den är unik? Ja, det beror lite på det där. I vanliga relationsdatabaser när man jobbar med SQL då, så funkar det att referera till en som är deklarerad som unik. Alltså det står unik när man gör create table. Men för det mesta så är det ju ändå så att man brukar referera till primärnyckeln. Och det är ju liksom därför man har valt den som primärnyckel. Har man flera kandidatnycklar så väljer man en som man brukar använda för att referera till. Och då är det naturligt att det är primärnyckeln man refererar till. Men det funkar att ha en referens, ett referensattribut med foreign key till något som bara är unikt deklarerat. Men det är inget jag rekommenderar att man gör om man inte har någon väldigt speciell anledning. Okej. Men primärnyckel är som sagt konventionen då, ja. Nästa fråga här. Kan du visa ett exempel på samband i flera nivåer? Jag är inte säker på att jag förstår frågan riktigt. Handlar det om det där med att saker kan finnas inuti saker? Ja, och då kan vi ta inte just exakt det där med saker inuti saker, utan ta
egentligen samma exempel som jag tror finns på en av föreläsningarna. Det här med att anställda på ett företag kan vara chefer för varandra. Och sen kan man ha det i hur många nivåer som helst. Att Kalle är chef för Lotta och Sten i sin tur är chef för Olle och Olle är chef för Kurt och så vidare. Och låt mig då visa hur det var gjort. Man tänker sig ett antal personer. Här har vi en person, Olle, som är chef för, vi säger Lotta och Börje kan vi säga. Och Börje i sin tur är chef för Sten och Anna. Och Anna är chef för några stycken personer där. De fick inte plats att rita ut. Och det här är då verkligheten, eller jag kan säga en beskrivning av verkligheten. Det är datat. Och sen ska vi göra ett schema. Och vi börjar med ett IR-diagram då, eller IR-schema kan man säga. För schemat beskriver ju databasen. Och hur ser det ut då? Ja, det kan ju vara lockande att börja rita någonting i den här stilen. Att ske för i flera nivåer. Att här är Olle och sen, ja nej, det är fel sätt att göra det. Så bort med allt det där. Och så tittar vi, vad är det vi har i vår värld här? Jo, vi har till att börja med personer. Eller om vi kallar dem anställda eller vad vi kallar dem. Så vi har entitetstypen person. Och varje person har ett namn och vad de nu har mer för egenskaper. Vi kan ju ge var och en ett nummer och en lön och vad det kan vara för någonting. Och sen är det så att personerna är chefer för andra personer. Och då får man ju ett sånt här samband tillbaka till sig själv. Det här betyder då inte att det finns en person som är chef för sig själv, utan det här betyder att en person, till exempel Olle eller Lotta, kan vara chef för en annan person. Och så ritar vi ut kardinalitetsförhållanden, att varje person är chef för många personer och varje person har då en annan person som är chef, för att det är inte ett många till många samband, utan om det ska bli en sån här pyramid så ja, då blir det ju ett 1-till-många samband chefer. Så det är schemat. Och sen när man ska översätta det här till tabeller som blir i uppgift 3 då. Ja, då gör vi kanske någonting i stil med det här, att vi har en tabell som heter personer med nummer och namn så här. Nummer 1 Olle, nummer låt oss säga 2 Lotta och så vidare. Och hur gör man då här? Jo, det funkar ju inte att för varje person ange vilka som den personen är chef för. Försökte man göra så här. Chef för, ja, Olle är chef för Lotta och Börje och Lotta sen, ja, då får man ju försöka knöla in flera anställningsnummer i samma ruta här, och det var ju det som det vill man ju inte göra i tabeller, utan man gör tvärtom, att för varje anställd så talar man om vem som är den anställdes chef, så att vi får en sån här chef. Och Olle har ingen chef, då lämnar vi tomt, eller det betyder ju null. Och Lotta har, ja, vem har Lotta som chef? Jo, det var ju Olle. Och ska man fortsätta att rita här så kommer ju Börje också ha Olle som chef och så vidare. 3. Börje har 1. Och så vidare. Och då blir ju då chef här ett referensattribut som går tillbaka till samma tabell på det där viset. En främmande nyckel som pekar tillbaka till samma tabell. Okej. Okay. Det ser inte ut att bli så mycket fler frågor, så om ingen väldigt snart säger eller skriver någonting så kommer jag att stänga ner det här mötet.